föddes med bara en hand. Laura, som var Kerstin Högstrands mormor. När Laura var 2 år, 1864, dog hennes mor. Och 2 år senare gick fadern ur tiden. Det är Laura som är förebilden till Snorvipa i denna berättelse, som utspelar sig mitt ute i naturen, årstid för årstid. Vargen blir hennes beskyddare och följeslagare, kanske därför att de båda har utsattheten gemensamt.